Nej, men jag kallar mig småföretagarnas bästa vän i Bryssel. Jag jobbar med konkurrenskraft, med handelsfrågor och inte minst med att minska regelkrånglet och byråkratin. Ja, det måste vi verkligen göra. Det var 55% som röstade i förra valet. Jag hoppas vi kan få upp den siffran lite grann. Och speciellt för de som driver företag så kommer ju väldigt mycket lagstiftning som påverkar dem från Bryssel. Så att det är oerhört viktigt att sätta sig in i vilka beslut som sker och vilka ledamöter man ska rösta på. Så att gör det, uppmanar jag alla företagare till, och gå och rösta. Det finns många, men just nu är det faktiskt fokus på konkurrenskraft. Det upplever jag att det har inte varit tidigare. Så det finns ett tidsfönster för företagare att påverka Bryssel i positiv riktning. Och ska jag bara välja en fråga så tror jag det trots allt blir regelbördan. För det kommer mycket byråkrati och krångel från Bryssel, och det måste vi stoppa. Vi måste beta av på den här skulden av regelbörda. Och egentligen är EU och den inre marknaden en stor regelförenklingsmaskin. Det är väldigt positivt. Vi måste vara med i EU för att göra mer affärer i hela Europa och möjliggöra för företag från Östergötland att skapa de här affärerna. Men då måste man också engagera sig. Men regelbördan, det är den absolut viktigaste, ska jag säga.